En sväng om, två och två. Snuggla inte på någon tå. I morse lyssnade vi på en låt som heter Varmkull Boogie. Dansade. Vi dansade tango. Och sen snurrade vi så föll och blev väldigt galen och roligt. För att de behöver skvalka sig. För det är väldigt soligt där. Det ser ut som på boken. Så här slutdansen, så är det vals. Och så här, den är så kort så att alla missar den.